ska vi hänga tillbaka nyckeln om vi inte skulle gå tillbaka. Ja, till två. Det står 4 watt och så står det T5. Mm. Och så står det något mer om volten. Cool word IP7. Är det 12 volt eller vadå? Nej. Mm. Jag vet inte om man ska ha med sig någon data. Här låste dörren. Ja, vänster.